Ja. Var det lagom långt idag, Marcus? Nej, det var det inte. Vi har ju ändå övat på det. Lite ska för långt. Ja, jag ska göra ett tecken och så ska du sluta där. Men vi har ju några veckor på oss till att öva på det. Vad roligt, Crazy. Vi har människor här idag. Riktiga människor i publiken. Ja, verkligen. Kanske. Man blir ju riktigt nervös. Ja, just det. Och så ingen där hemma i och för sig. Eller har vi någon? Ja, det är återstår att se knappet. Och en där. Välkomna ska ni vara till Leicester med gäster direkt från Porterpelle mitt i de centrala utkanterna av Göteborg. Jätteroligt att ni är här. Vi ska säga det direkt här att vi har ju visst publikbortfall den här veckan jämfört med förra eftersom ju restriktionerna har släppt så folk väljer att göra något kul istället. Så är det ju, man får räkna med det. Ikväll så har vi Janne Josefsson som gäst. Så att det kan ju vara sista programmet vi gör här idag. Vi kan ju i alla fall hoppas på det. Och så har vi ju Christian Olsson som kommenterar hela soppan. Så att, ja, är ni religiösa, be gärna en extra bön för oss ikväll här. Och är ni inte det så, ja, Gud vare med er. Ge en extra varm applåd till vårt husband Crazy Lager. Thank you. Ge mig arsenik. Stan är full av tanter och tragik. Oj, ja, den var lite för kort den. Jag hade tänkt förbereda mig lite grann här, så att vi, men ja visst. Det är ju så. Du blir ju aldrig nöjd alltså. Jo, jag tycker du spelar, det har hänt att du har spelat riktigt hyggligt. Det var väldigt snabbt sagt, tack så mycket. Ja, var vi igång igen? Ja, det är ju tredje veckan här, det är fantastiskt. Verkligen alltså. Mm. Är det bra med dig? Ja, det känns jättefint. Jajamän, jag är extra taggad faktiskt då. Lite mer taggad än de andra ungarna, måste säga. Okej, ja. Jag är lite mindre taggad så. Men vi kan möta varandra så. Vi kan göra ett litet samspel där. Ja. Vi får se. Du, enmansorkester som du är, du har inte börjat spela något nytt instrument sen senast? Ja, alltså man pillar ju på lite grann hemma så. Så att det finns ett och annat man grejar med. Men jag är ju inte redo att spela det ikväll här. Alltså. Det får bli en annan gång. Ja. Svaret var nej på den frågan. Just det, precis. Fast ett lite längre nej bara. Ja, det märkte jag. För det är så, jag tänkte, eftersom under pandemin här nu så har du börjat då spela alla instrument själv i en enmansorkester. Nu när pandemin är över då, så när du kommer tillbaka till Barbados har ni snackat lite grann om att alla ska börja spela på samma instrument. Vända på det lite. Nej, det har vi inte gjort faktiskt. Nej. Men jag kan ta upp det med grabbarna. Ja, men gör det. Det är ju, kan ju vara en tanke kanske. Skulle kunna vara faktiskt. Ja. Vi ska säga, förresten Barbados där, jag tänkte på det att många tänker ju kanske på lite andra sångare som har varit med er tidigare, som faktiskt inte är er sångare nu. Nej, just det. Men ändå så är det ju så att ni har haft samma sångare sedan 2007. Ja, det stämmer. Jajamän, han har varit med väldigt länge nu. Ja, vi har en bild på honom här, ska vi se. Ni känner säkert igen honom där. Ja, just det. Det är många år nu. Det funkar bra, tycker du? Det funkar bra. Det är inte många som vet att Lennart har ju en väldigt vacker tenorstämma. Ja. Och den använder han i bandet. Vad säger du? Och den använder han i bandet. Ja, den använder han. Och sen är han bra på rodda också. Ja, han är ju inte med oss längre dessutom. Nej, just det. Han var bra på rodda. Ja. Och du är ju med oss här ikväll och kommer köra olika trudelutter med jämna mellanrum. Ja, det kommer jag göra. Ja. Absolut. Ja. Och skulle vi kunna få höra en liten trudelutt här så vi känner igen den? Ja, visst. Det är ju liksom, jag kör ju en liten snutt på en låt bara så där, va? Så det kan ju bli lite vad som helst. Men jag tar en liten trudelutt. Vad menar du? Har du förberett? Du jag har förberett. Ja, jag har en liten förberedd nu, om det är okej. Okay. Ja, känner du igen den? Ja då. Ja, du kör signaturmelodier gör du. Det var lite tema. Det var 3 kronor var det denna vecka. Ja, just det. Stämmer då. Tack så mycket, Crazy. Vi sänder alltså direkt då från Porterpelle i de centrala utkanterna av Göteborg. Och de föregående kvällarna här så har vi visat upp lite bilder på hur Porterpelle ser ut. Så man ska hitta Porterpelle mellan byggnader. Men nu tänkte jag att det kunde vara kul kanske att visa hur det ser ut på insidan. Så jag var runt där lite grann innan sändning och tog lite bilder. Vi kan väl titta här. Så här har vi det alltså inne på Porterpelle. Det är inte pittoreskt ställe nere vid hamnen här. Titta gärna ner hit så det är väldigt mysigt. Vi har även vår sidospark Pipistrello med oss här ikväll. Och ikväll är han dessutom här. Det är inte varje kväll han är det. Ja, vad roligt. Välkommen. Tack, Lester. Ja, hur är det med dig? Du, det är ju jobbigt när man ska ta sig hit ifrån. Jag bor ju i Partille numera och ta sig hit är ju kastat. Ja, men är det så jobbigt att vara med så behöver du inte vara det då. Nej. Ja, men annat.
Vad ska du hitta på ikväll? Du, jag tänkte åka vägen och kolla hur det går för dem. De håller på och renovera Götatunneln nu. Det var ju en gjutning som gick fel, så man måste göra om den igen. Så att, jag tänkte kolla på det. Ja, så nu det var så jobbigt att ta sig hit, så ska du åka härifrån igen. Ja. Ja, du gör som du vill. Du, det var ju lite grann din premiär förra veckan här då, och du var ju lite stressig kan man säga. Har du lugnat ner dig sen dess? Ja, men det känns faktiskt bra om man gör det. Ja. Du var ju då, ska vi nämna här också, dessutom störtbåge på Kamikaze OS i Borås i helgen. Ja. Kommer du ihåg det? Ja. Ja. Vi har en bild på det tror jag här. Här ja, efter en perfekt landning där. Berätta lite vad det är vi ser på bilden här. Ja, det var ju efter att kamraterna hade förlorat mot... Älvsborg, så blev det så. Ja. Har du varit med i Kamikaze OS tidigare? Nej, det var första gången. Det var det, ja. Ja. Det är ju ytterst få som är med flera gånger. Mm. Så är det. Ja. Vi skiter i det. Vi ska istället titta på våra hålltider här ikväll. Så här ser det ut. 19.20, Janne Josefsson granskar Porterpelles bokföring och hela stället får stängas ner faktiskt. Det är lite trist, men vi visste å andra sidan att vi hade det. Det var en risk vi tog när vi bokade Janne som gäst här. 19.40 då, alla får gå hem eftersom, ja, det stänger ju, så det är inte mer. Och 19.45 då, resten av kvällen. Så ser det ut. Vad kul. Ja, vi ska strax välkomna in kvällens gäster här. Vi ska bara först direkt över live till Gråbo och det som sker i detta nu just där. Ja, det är det som sker i Gråbo just nu. Alltid action där. Vi sänder alltså i detta nu live. Lester med gäster från Porterpelle i Göteborg. Eller ja, live och live är det ju inte. Vi spelade in det igår, så klippte vi upp det och så sände vi ut resterna här nu. Men det vet ju inte tittarna, Crazy. Utan det är ju käckt att göra så. Ja, jag fattar ingenting heller. Nej. Och ni som sitter hemma där nu, passa på då och dela streamen är viktigt. För då kan man vinna ett Leicester-paket. Och det består ju då av två biljetter ner till Porterpelle nästa vecka. Och två såna här muggar. Leicester med gästermuggar. Var det bara en på bilden? Ja, då har vi skrivit ner i budgeten där. Då är det en sån. Och det är alltså inte något tryck på den, utan den har vi skrivit Leicester med gäster med tusch där. Och jag kan säga, drar ni den i diskmaskinen så försvinner hela muggen faktiskt. Så att, det är ingenting jag rekommenderar. Ja, hur går det då till när man delar streamen? Jo, man letar upp den knappen på tv-kontrollen där det står katapultstol. Och så trycker man på den, njuter av luftfärden och ja, hoppas på det bästa helt enkelt. I slutet av programmet så drar vi sen en vinnare då som får det här paketet med två plåtar till den här livesändningen där Dregen och Kasper Jarnebrink är gäster. Det kan ju bli trevligt, Crazy. Det kommer bli väldigt trevligt tycker jag. Ja. Kasper är ju gammal hårdrockare. Ja. Och det passar ju bra kanske med Dregen då som är med i Backstreet Boys. Ja, just det. Liksom, ja, exakt. Kan de ju mötas på halva vägen där så. Ja, det är precis det liksom som skönheten och odjuret är. Ja, just det. Kan man säga, är du också med i ett pojkband? Kan man säga det? Ja, det kan man ju säga alltså. Men, ja. Och det sa jag ju nu. Så. Ja. Ja, vi ska säga också att ni som sitter där hemma får gärna köpa biljetter ner hit till Porterpelle och sitta här nere och nicka till lika gärna som ni sitter hemma och sover. Det är ju samma sak. 100 pixdaler, riksdaler får man punga ut då för att få en plåt där nere. Är det värt det? Nej, det var ingen respons där. Biljetter hittar ni på tixter.com. Så söker ni då på Leicester med gäster och då dyker Carl Ingmar Perstads trafikmagasinet Reunion och turné, Sverige-turné upp där. Då klickar ni in er där bara och köper en biljett. Så mycket nöje med det. Jag är Crazy. Jag har ju nämnt här i inledningen av de tidigare programmen att jag bor i Gråbo. Minns du det? Ja, men det har jag hört talas om. Ja. Ja. Det har ju varit en jätterespons på detta alltså. Nej, menar du det? Nej, jag tar i där. Det gör jag. Men jag tänkte faktiskt så inför det här programmet nu när vi har Janne Josefsson som gäst här. Aha. Att jag faktiskt skulle visa framfötterna lite grann och imponera på Janne. Ja. Så nu har jag legat i här i veckan, förstår du. Nu har jag alltså gjort ett granskande reportage om Gråbo. Ja, skulle du vilja se det? Ja, det är jag väldigt intresserad av faktiskt. Ja. Ska vi göra så att vi tittar på mitt granskande, djuplodande reportage om Gråbo här. Lästert här och jag befinner mig i detta nu i Gråbo. Gråbo har ett väldigt rikt djurliv.
Vissa arter trivs eller det särskilt extra här i Gråbo. Jubelåsnan till exempel. Ja, det var det. Ja, det var jättebra tycker jag. Ja, tycker du det? Ja. Applåd till dig, Lester. Jag tänkte det kan ju Janne kan ju få med sig det här materialet hem sen så kan han ju bygga vidare på det och göra lite grann vad han vill med det. Absolut, det lär han göra. Alltså. Ja, vi kan ju höra med han sen vad han tycker om det. Ja. Vi har fått in en fråga direkt här från Lasseman som undrar när säsong 3 av Fråga doktorn kommer ut på VHS. Skrev inte han in förra veckan jo, också? Jo, han skriver varje vecka tror jag. Ja, det är jag förstår inte varför han skriver hit. Det är bättre du vet att Lasseman är med i Arvingarna va? Ja, just det. Om det nu är den Lasseman kan ja, finnas det kan fler, finnas fler kanske. Ja, jag tänker det är bättre att han frågar doktorn om det är liksom det han undrar om. Eller det kan ju vara så att kanske fråga doktorn också spelas in här på podden. Nej, vi kan inte svara på allting. Liksom. Han får ju vända sig någon annanstans i alla fall. Hur som helst, då har det blivit dags att presentera kvällens gäster. Jag säger välkommen in till motspjänsjournalisten till lika grävmaskinen Janne Josefsson. Ni kan resa er upp här nu. Och sportspråkaren och det orala oraklet Christian Olsson. Everybody's got a hungry heart. Janne, här. Everybody's got a hungry heart. Lay down your money and you play your part. Everybody's got a hungry heart. Oj, oj, oj. Ah, crazy. Vårt husband här, fantastiskt. Ja, de har lirat ihop. Kan inte jag få sjunga då? Absolut. Nej, det får vi avsluta med. Vi lägger till ett extra material. Ja, det måste vi göra. Ja. Hej på er. Det blir en halvtimme extra ikväll. Ja. Säger du till när du är klar, Crazy, så kan jag få visst. Ja. Hej på er. Hej. Hej på dig. Hej. Välkomna. Tack så mycket. Jätteroligt att vara här. En ynnest, en lyx, en glädje. Är det så? Min första fråga här. Känns det lite ruggigt? Men den behöver jag inte ställa. Ja, men det gör det ju såklart. Gör det. Men Janne är ju här som ett skönande. Ja, just det. Såklart. Jag tänkte bara, för det här känner vi ju till nu att det är, ni är ju väldigt duktiga på att prata. Så då har vi vidtagit vissa åtgärder här för att få bukt med det helt enkelt. Så vi har gjort så här att så fort ni använder ert munläder lite för frenetiskt så att säga så har vi lagt till en liten signal här ikväll. Så att om ni hör den här signalen då är det dags att vända blad. Va? Ja. Jag tänkte vi ska testa det här. Janne, om du bara säger någonting. Jag skulle gärna vilja berätta en historia. Jag trodde det skulle ta slut här. Ja, men du har inte pratat för länge. Nej, men jag har inte pratat för länge. Nej. Men nej, varför jag frågade om jag fick sjunga, det var alltså, när jag växte upp i... fy fan, alltså, för det... Jag kom inte till poängen. Ja. Fanns det en poäng? Nej, absolut. Det var det som var poängen. Ja. Det verkar vara så här. Men ni är med på förutsättningarna? Ja. Ja, men då kör vi igång på riktigt här. Det är ju så, det är ju tredje veckan vi kör det här programmet. Första veckan så var Glenn Hysén och hans hustru Camilla Hysén här. Och förra veckan så hade vi ju Helene Alfredsson, golfaren, och hennes sambo Kent Nilsson här. Just det. Också de ett par då. Vad har ni för relation? Relation till dem. Med vem? Eller, vi två? Ja, det var frågan. Vi har träffats i radio- och tv-huset på Hisingen många gånger. Jag var jobbarkompis med din före detta fru. I uppdraggranskning, Kristina. Som är så duktig. Och sen lyssnar jag på dig. Du är ju en jävel till att snacka. Ja, han har ju inte fått någon syn. Nej, men han är, om jag ska säga något bra innan jag säger något sämre. Så, du är ju i klass med de här riktiga hylandspersonerna som har kunnat rabbla allting, det måste jag säga. Ni känner varandra sen tidigare? Nej, vi har inte umgått. Nej, det kan man ju inte säga. Jag har varit någon gång. Min yngste son var väl hemma och hälsade på vid någonting. Och vinet tog slut väldigt snabbt. Vinet tog slut, just den gången. Men jag kände det var slut redan när jag kom, kan jag säga. Men ni förstår det. Om jag får säga någonting så kan jag säga att jag känner en djup släktskap med Janne. Till exempel när det gäller sättet att föra sig i tv-studio. Jag försöker hänga med i ditt sätt att lägga vänster ben över höger ben. Och ibland är det höger ben. Ja, titta, nu byter du igen. Ja, nu byter jag. Det är en slags harmoni i det. Så det kan man ju säga, det är ett förhållande som jag har till Janne. Det är helt otvunget. Det har ju egentligen ingenting med någonting att göra heller. Nej, det kan ju passa mycket bra. Men ni kan säga att ni känner varandra på en mycket djupare nivå än... Det kan vi väl säga. Ja, det kan vi säga. De kollar ju aldrig upp. Ni behöver inte ha en utläggning om varenda fråga här. Hade ni inte något ljud? Jo, jag vet inte vad han tog vägen.
Ja, ja, men vi tjatar ju på då till ja, just det. Det är så det är helt enkelt. Men nu har du höger ben över vänster. Ja, men det var väl han som kör, skulle åka till Götatunneln. Vi får stryka ett gäng frågor här direkt. Christian, känd som det orala oraklet på Radiosporten. Jag känns som det. Ja, hem, i Gråbo i alla fall. Ja. Ja, just det. Eller hemma hos mig så. Det är en fin plats. Böljande kullar, hästhagar, massa Gråbopollen. Det är en plats att vara på. Sitter du och hyllar Gråbo? Vackrast i världen. Vad roligt att höra. Frodigt grönt gräs. Många som äter bra. Inga missade dagar. Vi brukar ju liksom klippa ut ett parti i varje program och lägga ut som teaser inför nästa. Så nu var det klart. Ja, ja, tack, tack. Jag ska också säga det här bara, Christian. Att det är klart att det är vissa som kanske förväntar sig här ikväll att det skulle vara trestegshopparen då, Christian Olsson. Ja, så är det alltid. Men jag hoppas ändå att det är okej med dig att vi varvar med lite trestegsfrågor. Så att Inget är mer okej faktiskt. Nej, det är helt ärligt, så är det fortfarande så att det är folk som blir besvikna när jag ringer från Radiosporten och säger hej, det är Christian Olsson, har några frågor till dig? Ja visst, titta över. Och så kommer vi ner, möts vi i receptionen och så är jag där och så kommer de ner och så börjar de titta sig omkring på mig och vidare så där, och så säger jag hej. Och när du bokar hotell måste det vara ett helsike, för du når ju inte upp ändå. Liksom så här, de ser fram emot att det är en, och så har du fått en svit och så säger de så här: det var ju inte han, så att så får flytta ner till källaren där. Till bänken. Fy fan. Hur vet du det här? Det måste många gånger. Hur vet du det här, Janne? Nej, jag bara anar det. Ja, men det är precis så det är faktiskt. Är det inte så ändå att när du börjar prata så är det ju... Du pratar ju som Christian Olsson, hoppar tre steg, kan man säga. Jag ser ju ut som Christian Olsson. Lång och tanig och muskulös på samma gång. Inte sett någon skillnad. Nej. Det hände en jätterolig sak apropå det när vi flyttade till Göteborg för 20 år sedan, men det är en för lång historia för att dra här i det här formatet. Vi kan ju spela in kan den dra nu. Den sen. Vi kan klippa alla, ner alla, alla som är här, det går ju fort. Ja. Vi brukar klippa mycket i det här programmet. Ska jag dra den? Nej. Men Janne faktiskt som spelar huvudrollen där. Jag ser det också. Janne från Vitvarugruvan på Mölndalsvägen. Men jag säger inget mer. Hur lång är, om du uppskattar, hur lång är den? Historien? Ja. Klarar den nog på 3 minuter och 14 sekunder. Herren upp. Ja. Vi spelar in den i efterhand. Ja, vi tar den sen. Ja. Janne, du var granne med Clark Olofsson när du var liten. Absolut. Ja. Va? Ja. Var du? Jag märks inte det. Jo, men det var, alltså, det, jag minns ju honom som... innan det här hände med polismordet, ni kommer inte ihåg de här grejerna kanske, för då det var ju första gången jag såg polisen med hjälmar och kåpistar och väntade att han skulle hälsa på sin mamma. Han låg i buskarna där. Jag träffade honom nu för ett år sedan, för jag gjorde ett program när jag sökte upp honom, och då sa han att han var faktiskt och hälsade på, för han klädde ut sig ibland också. Sen var, och han stod ju vid Lasses korv på Heden när han hade löst biljetterna till biografen, och så kommer polisen ju in i biografen, han bara stod och skrattade och sånt här, va? Men jag minns ju honom så här, att han och en kille som hette James, tror det var, kom nergående på Kjöllgatan där vi bodde med jävligt snygga kläder. Så här. Han är ju 4-5 år äldre än jag, och jag kanske var bara 11-12, och då är han 17-18 någonting sånt här. Han och James kommer gående så här, va? Och röker med jävligt snygga kläder och spetsiga skor och svarta byxor, välpressade så här, va? Och så blåste han så här på mig med cigaretten så här, och man bara kände wow, herrejävlar, så han var ju som en idol. Och när jag berättade det för en tjej många många år efteråt, så sa hon så här att killen, hon har ju varit mycket på dansbandsgaler eller så här, vad heter det, de här Folkets park och dansat sånt här, så sa hon, grabbar med den vassaste pressveckan och de lömskaste avsikterna. Fattar du inte det, Janne, säger hon. Och hon hade ju rätt. Ja. Men, jag tror vi har en bild här på Clark och dig då. Du har väl i Biskopsgården detta, va? Där är ni, ja. Ja, det är Clark där, han till höger där. Ja, absolut. Ja, just det. Men var är James, undrar man ju. Ja, var är James? Han var inte med här. Men alltså, ni hette Clark, James och Jan. just det. Ja, det var tuffa tider, men det är ju inte så tuffa tider som idag i Biskopsgården, kan säga. Nej, men det var ju mörka tider, men det var ju långt ifrån så mörka tider som du upplevde här för ett tag sedan, Janne, när du var med i Let's Dance. Jaha. Är det något du vill prata om? Ja, alltså, nej. Nej. Men du sa ju att du njöt i fulla drag. Jag njöt väl, jag tyckte det var skitkul. Ja. Och jag ångrar inte för 5 år. Jag trodde Carola skulle vinna. Och hon hade 3 assistenter särskilt bara för att, och hon har ju sån här som hon dansar med. Hon har ju sån här levnad. Nej, hon dansar inte med det, men hon, det var klänningarna och håret och alltihopa sånt här. Hur många hade jag gillade henne? 3.
bättre. Jag gillar att snacka med henne. Men jag berättade någonting, men det reagerade hon inte så mycket på. Men, då, men jag sa att när jag och Lasse Brandeby jobbade ihop på Lokalradion 83, så är jag på en presskonferens där hon är med och hennes pappa är med. Och så ställde jag en fråga och avbröts hela jävla presskonferensen. Pappan ställde sig så här, nu är det slut, inga mer frågor. Så här. Och jag frågade väl någonting. Bokföringen? Nej, jag tror så här. Du börjar granska det. Jag granskar. Nej, men det var jättekul. Men det var kul att lära sig att dansa. Nu gjorde ju inte jag det. Men hade du lika många assistenter som Carola? Nej, jag hade fler. Du hade fler? Ja, men det hjälpte inte. Nej, det var väldigt bra betalt. Det var väldigt bra betalt. Ja, Janne, så här lång tid kan jag säga hade vi inte avsatt till Let's Dance-frågan. Vi måste gå vidare. Ja, det måste... Christian, du bodde granne med Svartenbrandt när du var liten. Stämmer. Ja, var det så? Berätta mer. Lars Inge hette han. Ja. Och Sten Inge hette jag när jag var lite anonym då. Eller under cover, som det heter. När jag umgicks med honom, för min mamma hade varnat mig för honom. Och sen så fanns det också en hund i sammanhanget som hette Janne, konstigt nog. Det kanske är så det knyts ihop. Men det var en kortbent tax med sådär långa öron som släpade i asfalt så här gick fram. Och när vi en gång åkte skateboard, de här första rullbrädorna, var detta åkte någonstans? Vi över taxens öron. Var det? Och då började flöda blod och då fick vi inte leka med Svartenbrandt och det gänget längre. Men det var på den nivån det var hela tiden. Men du skojar nu, eller? Nej. Varför det? Är det sant? Inte. Men var detta någonstans i Sverige? Du med dina granskande frågor. Släpp nu någon gång detta. Det var ju Frölunda kan jag säga. Men du borde ju, vi ska säga det, att du borde inte granne med Svartenbrandt. Men du föddes i Skåne och det är nästan lika illa, va? Ja, det beror väl på hur man ser det. Frågar du Svartenbrandt så är det ju det. Ja, jag menar det. Ja. Men du tog det därifrån och... Men du har ju en ännu mörkare period även du i ditt liv, och det är ju att du har bott i Stockholm. Ja, jo, det är ju det. Ja. Men det gick ju över som tur var. Ja. Ja. Men du träffade ändå med dig något positivt. Vi fick tre underbara barn. Ja. Det var det positiva som kom därifrån. Ja, det var ändå positivt. Vi vår lägenhet och kunde flytta till det här huset när Janne från Vitvarugruvan ringde, den där historien jag inte ska berätta nu här. En Janne till? Nej, det är det, samma Janne. Taxen? Nej, han från Vitvarugruvan. Ja, just det. Ja, inte taxen. Nej. Taxen ringde inte. Kom igen nu, Lester. Ja, just det. Men det är så svårt. Det är svårt att hänga med i de här svaren. Ja. Är det det? Frågorna är väldigt tydliga, men svaren är... Ja, man ställer bättre frågor då. Ja. Ja, just det. Granska lite, människa. Ja, just det. Ja. Vi har ju många återkommande gäster i det här programmet, Janne, men det blir... Jag trodde det var ett seriöst program. Nej, det här... Sa de att Christian är klar? Till mig sa de att Janne är klar. Men så sa de så här, titta lite grann på vad jag har gjort. Nej, jag skiter i det, för jag tror på er. Men det hade jag ju fel. Den visste vad den tog. Nu kommer en intressant fråga här. Ja. Det spännande, om man tänger lite grann på sanningen här nu och kryddar lite grann. Ja. Är det så, Christian, att du upptäcktes av Loket? Ja, absolut. Det är, så. Det är ju helt sant. Ja. Som upptäcktes av Janne. Loket upptäckte. Herregud, Loket, ja. Jag har ju så mycket historier med. Jag kan svara på Christians fråga. Nej, Christians fråga först. Fan, svara bara. Ja, du är tjatig människa. Ja, men det är du då. Svaret är ja. Ja, just det. Jag trodde faktiskt inte vi skulle få användning för den här signalen ikväll, men det är ju därför han har... Ja, men han är ju inte här. Han har ju flera uppdrag, ska säga, han som ska tuta i den. Ja. Det blir för mycket för henne nu. Ja, herregud. Vi ska bara titta på en bild här på Loket och dig, Christian, då, från uppväxten här, eller i början av karriären. När var detta? Det är rätt nyligen. Nej, det har inte hänt ännu. Det är en blick in i framtiden. Jag bestämde mig i morse för att odla mustasch, men så fort går det ju inte. Nej, jag vet inte. Faktiskt. Nej, men Loket var ju sportchef på Radio Göteborg när jag jobbade där, så att vi träffades i alla fall. Har inte du sagt det, Christian, att Loket var världens bästa handbollsspelare? Det kan jag ha sagt, men han anser ju själv att han var världens bästa handbollsspelare. Enligt honom själv. Ja. Och det vet jag inte, men jag håller med om det. För jag har fått alla jobb jag någonsin har fått, förutom detta då. Men detta är väl inget jobb, kanske det är mer ett tillstånd. Att vara gäst i det här programmet. Nej, jag menar det. Av Loket. Han har gett mig alla jobb jag har haft. Och jag är honom evigt tacksam för det. Jag hänger inte riktigt med, Christian. Men nu ska vi ta en liten paus från er här. Vi ska gå vidare i programmet. Ja. Vi har fått in en tittarbild här. Jag ska sticka in med den. Då kommer Pippi in med den här. Vi har fått en inskickad här av... Inte han i tunneln? Ja. Va? Pippi, ja. Jag ska se, det är Preben Lökkjär som har skickat in en bild på sin hemort i Danmark här. Ja. Esballe. Med jättetrevlig bild där. Och Preben skriver också att om vi vänder på bilden så ser vi en bild från hans sommarställe. Även det i Danmark, ja. Lillballe. Ja, har du varit där, Pippi? Känner du igen det? Nej? Ja.
Vi ska säga det att ni kan ju skicka in era bilder till programmet här. Ja, era privata bilder då, inte för privata. Eller ja, skickar ni in dem så visar vi upp dem, så bryter Facebook bara om det inte skulle passa. Så det behöver ni inte tänka på. Vill ni skicka in dem så har vi den här adressen som ni skickar till. noreply@kulturvarieteen.se så hittar vi på något kul med den. Vi brukar säga det också att ja, vi vill ju uppmärksamma temadagen för dagen här. Och idag är det inte vilken dag som helst. Har ni snappat upp det här? Det är springmaskens dag idag. Och det är ju en lurig rackare, springmasken. Det har vi koll på. Den kryper ju endast ut i sina mörka hålor när, efter mörkrets inbrott när vi vanliga ligger och sover. Det är en ruggig. Har vi någon med springmask här ikväll? Vad gör den då? Där bak har vi några där och ni är välkomna givetvis ni också här ikväll. Jag tyckte jag såg in i räkmackan, jag checkar förut. Ja, kan säkert vara. Det är ju, ska vi se, har vi en bild på en... Där ja, springmask. Vi fick inte visa någon för Facebook faktiskt, att barnen fick rita en här. Jag tycker att det är inte så långt ifrån ändå. Vad är det för siffror bakom där? Får vi se bilden igen där, siffror. Ja. Mm. Och det är lite eftersändning. Det är lite treer och... Ja, det är fartränder, Christian. Ja, ja. Det ser du. Kan fick, föreställa fick du en räkmacka, Janne? Ja, det fick jag. Ja, just det. Ja, du, så jag, vi fått, just inte det. Du någon? Nej. Det är budgeten, ja, det är budgeten, där du ska granska. Budgeten, sitter det, på räkmacka. Det var så här. Börjar du med att se till att du själv får, ja, vi har en, ni fick en halv var, du tog en, ja, hel, ja, Janne. Ja. Vi ska göra så här, vi ska lite snabbt över till producent Jenny här som ansvarar för internet ikväll här. Hur har vi dig här någonstans, Jenny? Här, vet du? Hur går det för dig? Du, ja, det går ju så där som väntat. Ja, jag som väntat. Ja, vi har inga tittare där. Så skeppet har börjat sjunka även på internet. Ja. Ja, det är totalt bleke. Ja. Det får man säga. Inte ens en fiskmor ombord. Men jag tänkte på det. Vi tampas ju också med 7:30 hos mig och Lyxfällan vid den här tiden. Lyxfällan måste det vara, ja, då, ja. Ja, just det. Det är ju liksom inget samma konstigt typ av program liksom, det är helt väntat. Nej, skämt sig då. Här rullar det på faktiskt. Och vi har världens bästa streamingpublik. Ja. Ja, den är liten men naggande god. Som en slatt rumstempererad porter, kan man säga. Ja, just det. Mm. Ja. Du skojar där, vi är inte så vana vid humor i det här programmet. Det är nej, ren och vet. Själv samhällsinformation. Men vi har det jättetrevligt. Ja. Ja. Vi ska säga det också att vi sänder ju inte bara live på Facebook här, utan även på Gråbo Hemmens MySpace-sida. Och där har vi fått in lite mer grejer kanske. Lite mer grejer? Ja, förlåt, det här var inte med i manus. Vi klipper in Jenny igen här. Du får prata lite mer. Nu får du improvisera, ja, vet du. Ja, då tar vi och hälsar Annette tillbaka till streamen. Hon var ju med här om veckan. Ja. Hon var ju riktigt god. Och hon är med oss här ikväll igen. Och så har vi Eva och Inger som också hejar på oss. Ja. Och hälsar förstås till våra gäster. Fantastiskt kul. Och på Gåbo Hemmens MySpace-sida där så var det Rolles revision och vitsvett också som hade skickat in någon bild. Där har vi dem, ja. Där händer det där, desto mer. Just det. Ja, vi har Rolles. Fått in en bild från Rolles revision och vitsvett, ja. De sitter ju hemma hela goa gänget och kollar. Ja, ja. Har de det gött? Gud vad goa de är. Ja, ja, eller hur? Ja, så känner du till Rolles revision och vitsätt sen tidigare där? Nej, du berättade precis om dem. Alla sitter och tittar på detta. Ja, fantastiskt. Ja, även de. Ja. Ja, de sköter Jenny hela internet. Hela internet, ja, under kvällen här. Så ja. Det är, hon har ju det tuffaste jobbet här. Det är ju inte dåligt. Nej. Tvärtom väldigt imponerande. Och kommer hon att dela streamen hur det nu går till där då? Men det var ju den här katapultstolen på tv-kontrollen där. Det ordnar ni. Fram med snus och spottkopp. Nu har det blivit dags för Gråbokrysset. I en håla, i en håla. Gråbo, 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 Gråbo. Ja, vad fint. Vad lagom. Lagom kort där. Tack så mycket. Ja. Reglerna är enkla här, Gråbokrysset alltså. Ni fyller i svaret vart som helst, skickar in det någonstans och så ja, ser ni er om i stjärnorna efter priset. Alla kan vara med, ni kan vara med här och gästerna och ni där hemma också då, ni som är Rolles revision och vitvätt och kompani. Då ska vi se vad man kan vinna. Man kan vinna en pensionerad ponnyjockey från Tornhems Hedes sjöhästhoppningsklubb om man har riktig otur ikväll. Känner du till dem, Christian?
Ja. De finns de som hävdar att de inte finns längre. Har du hedersrörhetsreningsklubb där? Sa du pensionerad eller passionerad? Nej, pensionerad. Pensionerad. En äldre alltså. En äldre, ja. Just det. Som har sin karriär bakom sig. Hade ju varit. Ja, pensionerad var han tidigare då. Han är det fortfarande. Nej, just det. Varför tänker vi att det är en hand? Det kan vara lika gärna. Så kan det vara. Ja. Jag har inte fått något. Jag kan kolla upp det lite grann här. Ja. Men ska vi se, Janne och Christian här, har ni varit inne på Café Norrköpings hemsida och laddat ner en svarstalong? Så kan ni vara. Nej. Du fixar två, va? Ja, absolut. Perfekt. Absolut. Ja, annars blir det svårt då, men ni andra har fixat det. Här kommer då första frågan i Gråbokrysset. Vad heter Läste med gästers eget granskande program på Stängda kanalen? Ska ni få några alternativ här? A. Uppdrag chansning. B. Charlotte Kalla fakta. Eller C. Debacle. Och då fyller ni svaret bara någonstans där vart som helst och skickar in, så hoppas på det bästa. Då ska vi över till Pippi en sväng här, se var han är någonstans. Hör du med, Pippi? Jajamän, jag står här inne i köket här på Portupellen och jag står här och ska höra mig för lite grann. Här har vi våran hovmästare. Hur är läget? Hovmästare. Kock var det. Kock var jag, förlåt. Vad heter du? Mats. Du, Christian Olsson, han fick ju ingen räkmacka där. Han undrar ju när får han den? Den får han nog efteråt. Ja, det är så, va? Du, vad står det, Mats? Vad står det på menyn här nere på Portupelle idag? Vi har rödspätta, vi har oxkind som vi kallar porterbiff. Okej, rör det mycket om i grytorna här om jag sticker emellan med några frågor här? Det rör sig inte mycket i grytorna just nu. Nej, det är så, va? Nej. Du, jag tänkte bara kolla med dig. Är halv special har ni det? Inte idag, imorgon. Vad har ni då? Imorgon såg du, ja. Ja, just det. Ja, imorgon. Du, jag tänkte på det. Catering och sånt, är det någonting som ni håller på med? Jajamän. För det ligger en stor mäskbåt där ute och de vill gärna ha lite rödpölse. Är det någonting som du kan fixa, tror du? Det kan vi ordna, tror jag. Ja, ni hör själva. Här finns ju allting här inte. Ja, men vad kul. Men kan du väl vispa upp en rådjurssad till mig då, kanske? Jajamän, det fixar vi. Ja, underbart. Vi tackar Mats för det. Över till Lester och studion. Pippi, får jag bara säga. Är det inte bättre att du står på lådan? Vad sa du? Är det inte bättre att du står på lådan? Ja, det var taskigt faktiskt. Ja, det var taskigt. Tack så mycket, Mats. Men det var väldigt roligt. Ja, vad kul. Vad säger du, Crazy? Ska vi köra en önskelåt här? Ja, det kan vi göra. Ja. Det kan vi försöka i alla fall och se om det är någon jag kan. Ja, nej, det är ju inte alla gånger. Det har faktiskt ja, faktiskt det, varit nej, så. Det spricker ju ibland. Ja, det är långt ifrån alla gånger faktiskt, vi ska säga. Att du, ja, som du har kunnat, ja, de här önskningarna som kommer in. Ja. Ja. Men det är alltså möjligt att skicka in sina önskelåtar här och så får vi se då om Crazy kan dem. Och så kan han inte, så får ni skicka in en ny nästa vecka, så håller vi på så. Ja. Nu ska vi se här, vi har fått in ett brev i alla fall. Hej Lester, jag undrar om ni skulle kunna spela The Final Countdown med Alf Robertson för att för att få programtiden att gå. Med vänliga hälsningar, Sippe Neumann i Johanneberg. Jag kan ju Final Countdown faktiskt. Kan du det? Ja, det kan. Men jag undrar om det är Robertson. Det tror du inte. Det är frågasätter du det. Ja, jag är tveksam, men ja. Ja, jag vet inte. Nej, vi kan ju kolla upp det till nästa. Spelar den som Robertson? Ja, gör en sån liten tolkning. Ja, jag ska fundera på det. Sjung som Robertson framförallt. Ja, just det. Ja. Mm. Ja, det han var god. Mm. Han saknar vi. Har du det? Ja, jag har träffat honom. Han ser ut. Ja, det har inte jag gjort. Nej. Det måste vara fler som inte har träffat honom. Men som har träffat honom. Ja, nej, men jag kör låten då. Ja. Eller? Vad tycker ni? Ja. Same again.
the final countdown. De är i publiken då, känner du inte det? Ja, det är för att du är så god. Alltså vilken inlevelse. Här måste jag säga, här kändes det verkligen att du spelar alla instrument själv alltså. Ja, det var lite köret där ett tag på mitten. Ja, väldigt bra. Ja. Och jag tänkte ju att ska han aldrig lägga av eller? Nej. Ja, ja, ja. Vi har det problemet med honom här faktiskt. Ja, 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 men jag känner ju att ni sitter ju och snackar så mycket va? Ja, så att, ja, nu tog du man får bryta det. Lite där i landa, känner jag. Ja, vad snabb du var i vändningen där med ja, det. Ja, jag kör liksom mankan där. Ja, även om jag hade velat fortsätta prata med dig så tyvärr. Det går ah, herregud. Jag kan köra en låt till om du vill. Ja, just det. Vi kan göra det nästa vecka kanske. Ja, vi ska även nämna våra sponsorer här ikväll. För utan dem så hade vi inte kunnat bo i lyxsviten på Sheraton hela veckan här. Och då kan jag säga att då hade inte jag orkat med det här drabblet här ikväll. Det är ju Coronet Business Lounge som vi har här. Då ett företagshotell där man kan hyra in sig och träffa, sitta där med andra företagare och samsas lite grann vid kaffemaskinet så här och ha det gött på dagarna. Och vi har fått in en bild här på hur det ser ut, Coronet. Där har vi det, ja. Åh, vad mysigt. Ja, ja, kanske lite så här, kanske ni någon reagerar på att det ser lite så där småruggigt ut. Men då ska ni se hur det ser ut på insidan här. Där då. Ser du det crazy? Får man bara bukt på fason på utsidan där så kan det bli riktigt... Ja, det där var ju riktigt snyggt på insidan, ja, måste jag säga. Det tror jag på det. Stort tack till företagshotellet Coronet Business Lounge som är sponsras här ikväll. Mm. Och utan dem så hade vi inte kunnat göra det i den här sändningen här ikväll. Och det kanske hade varit lika bra för oss allihop, Janne. Men, ja, framförallt för er. Det här hade varit jävligt bra, tror jag. Nej, men alltså, jag tänkte på det när du säger så. Ja, det är precis en fråga här. Kör du? Ska inte tänka så. Nej, jag ska inte tänka. Och då... Nu får du fan med den. Ja, tack. Äntligen från Janne. Vad heter du? Du kan ta med dig den också om du vill. Tack. Jag får höra någonting som... Oj, den var ju lite roligare. Christian, som så många andra på Radiosporten så startade du din karriär som akvarieuthyrare. Ja, det är ju en helt naturlig yrkesvägbana har det visat sig. Ja. Vill du dra den historien från akvarieuthyrningens karriär? Väldigt lång historia det också. Ja. Nej, det är det inte. Jag och en kompis startade Akvarieleasing som firman heter som fortfarande finns kvar här i Göteborg. För 30 år sedan ungefär, idén var att man hyrde som företag eller som annan offentlig miljö akvariet, precis som man hyr växter.
Och dit kommer någon att vattna växterna, vi kommer att sköta akvarierna. Och det var en helt oetablerad affärsidé, så vi var ju tvungna att ägna varje dag. Är det det du sysslar med nu? År in och berätta vad det var som var så bra med detta. Nej du, grävande Janne. Det gör jag inte, för som vi hörde här i frågan, ifall du hade lyssnat, så har jag bytt. Nej, men jag såg det var väldigt mycket akvarier hemma hos er i alla fall. Ja. Men det var väl så, det var ju inte alls det som var tanke. Du hade lika gärna att kunna fortsätta den karriären. Absolut. Men du blev utslängd av din bror, var det så? Min bror tänkte att jag måste få vara mer ensam hemma. Jag måste få bort min storebror, jag, 3 år äldre. Så han anmälde mig till det här som sportreporter på lokalradion. Ja, du gick på en audition på lokalradion och var så dålig så att du fick jobbet, var det så? Jag var så in i Norden dålig. Det var den sämsta auditioninsatsen någon någonsin har gjort. Men det funkar. Och så fick jag ändå jobbet. 2 jobb skulle delas ut, 2 frilansjobb. Och så berättade de då i ett brev efteråt vilka som hade fått de jobben, Per Karl och Janne Östgärd. Mm-hmm. Och sen så stod det, dessutom har vi bestämt oss för att ge dig chansen, Christian. Inte alls för att du var bra på den här uttagningen, men för att det kanske finns något att slipa till. Och då tänkte jag, så roligt och så märkligt, vill man jobba på ett sånt ställe som anställer folk på det viset? Ja, det ville jag ju. Det var ju fullständigt underbart kul att få jobba på Sveriges Radio. Märklig väg in. Jag sträckte ut en hand och ville hjälpa dig. Alltså. Vägen. Ja, de såg att det var en medborgare i stor nöd som inte kunde uttrycka sig eller föra sig eller någonting. Ja, måste rädda fiskarna och en bror. Tänkte de oss hur det? Janne, nu äntligen ska du få prata här. Vänta lite, jag ska bara ställa frågan först. Du är en av Sveriges främsta granskande journalister någonsin. Vinnare av Stora journalistpriset 2 gånger. Och Föreningen för grävande journalisters guldspade 5 gånger. Mm, det var ingen fråga, så du kan inte börja prata än. Men nu har du gått och blivit pensionär. Nej. Det var ingen. Hej då. Vad gör du? Nej, men det går inte. Det kom en gubbe på där jag bor i Göteborg och sa så här. Och det var han som var chef för Göteborg Company. Jag glömde av vad han heter, för jag glömmer det. Men han säger till mig så här: Janne, det här är allvar nu. Om du går i pension så kommer du dö inom 2 månader. Skojar du eller? Så jag blir alldeles livrädd. Men jag tror att det är någon bemärkelse. Jag kan inte lägga av helt och hållet. Jag tror jag dör med mikrofonen. Men vad gör du nu för tiden då? Ja, vad gör jag nu för tiden? Vad gör du nu för tiden? Nej, men jag gör allt. Jag kan hoppa på vad fan som helst, höll jag på att säga. Men det är därför du är här ikväll. Jag skriver mina memoarer. Jag har en annan journalist som hjälper mig, för jag har jobbat med radio och tv. Och då är man en snackare, som du förstår, och inte lika bra skrivare. Men jag berättar min historia från Kjöldgatan till memoarer alltså. Memoarer, ja. Ah, vad roligt. Och men det är väl mycket sådana här grejer också. Komma in på en restaurang som du säger, vad tänker. Jag har ju varit med när ägaren och alla anställda bara drar genom köksfönstret. När jag var så, jag skulle bara beställa en pizza. Eller jag var med. Eller så är det ju tvärtom. Just det, pizzeria när vi var i Småland och åkte förbi jag och researchen och fotografen. Och så beställde vi varsin pizza. Eller, och de fick varsin jättegod pizza. Så jag får en sån här familjepizza. Och jag kan inte äta upp den, va. Men sen är det ju folk som blir jätteskraja naturligtvis när jag ska rekonditionera bilen. Men det är också de som blir glada. Jag krockar i allén när man liksom sitter och du smsar. Så kör jag rakt in i svart Audi. Och utgiver en kvinna. Hon är rasande liksom. Så när hon får se mig. Janne Josefsson, jag söker kontakt med dig i flera veckor. Så hon var ju jättenöjd sådär, va. Eller när jag skulle ha tagit. Jag ska dra det jävligt snabbt. Det var Arne Limmansgatan. Jag var ute. Det är lite osammanhängande, Janne. Det är lite osammanhängande. Men nu drar jag den här. Så håll du bara käften. Roligt, jag har ju ett jävligt fråga. Ska jag dra den här eller ska jag inte dra den? Nej, dra inte. Jag drar den snabbt. Ska inte du dra den nu? Nej, men så här var det så här att jag skulle. Nej, men lägg av nu! Ja, hur löser du det här nu då? Jag var ute efter en man i min ålder som hade en son i 20-årsåldern, Arvid Limmansgatan. De första åren jag bodde där, bodde Clark Olofsson också då innan vi åkte till Biskopsgården. I alla fall så här så frågade jag i pizzerian, känner du en gubbe så här, ja, som har en son som är 18-19 sådär? Ja, men gå dit och knacka på. Så ringer jag på det, står liksom K. Larsson och så. Ja, hej, det är Janne Josefsson. Kom upp, säger hon bara. Så här, oj, oj, oj. Så går upp i 3:e våningen. Karin Larsson säger, hej, välkommen, säger hon. Så här, och så ringer hon direkt så här, till Eivor. Eivor, han är här nu. Ja.
Ja, nej, jag vet inte hur det går till, men han är här nu. Så här. Ja. Och då är det så här, att de hade på förmiddagen suttit och resonerat eftersom det inte fungerar i tvättstugan. Vi måste ringa Janne Josefsson på uppdrag granskning. Och de fattar. Och liksom, de fattar inte än idag hur fan det gick till att jag kom dit. Va? De var bara överlyckliga. Ja, ja. Gjorde du tv av detta? Nej, det blir aldrig någon tv om det. Nej. Det är ingen som har hört den här historien tidigare. Nej, det tror jag inte. Unikt material, grattis. Men ska du få dra din historia där också? Jag läser och bjuder in publiken. Vad säger? Nej, jag gjorde ditt jobb. Jag ber om ursäkt om jag la mig i. Vad är mitt jobb nu igen? Nej, men att ha kontakt med publiken och säga att du njuter av gästerna. Sådär. Ja. Jag tänkte, skulle du få dra din historia där också? Nu kommer jag inte ihåg vilket sammanhang det var, eller om det var vad frågan var. Eller alltså den med Janne? Ja, eller du kan dra en anekdot bara vilken som helst. Nej, men nu blir det lite spilltid över. Ja. Nej, men det är en annan Janne, det är inte du. Alltså, den här jag kan dra det väldigt, väldigt snabbt. Nej. Det var när vi flyttade hem från, eller jag bodde i Stockholm. Mm. På den sidan av Sverige träffade min fru. De första barnen föddes, vi flyttade hem. Ja. Och kom då till ett hus. Han hade en dyr lägenhet i Stockholm. Kunde köpa ett hus, litet hus i Göteborg med maxlån. Men pengarna räckte ändå till det. Och så precis när vi håller på att flytta in så ringer telefonen. Och så säger en röst på grov göteborgska: tjänare, det är Janne från Vitvarugruvan på Mölndalsvägen. Ja, tjänare. Vad roligt det är att det går så bra för dig, Christian. Ja, det är roligt. Du är ju så ödmjuk också. Du tar ju aldrig någon plats. Du bara håller på och är så spänstig och god. Ja, det är väl. Du får ett kylskåp och du får en frys. Oj, ja, tack så mycket. Vill du ha en mikrovågsugn också? Grand Model Deluxe. Du kan få två. Och en sån här skärm som kan bli både tv och dator. Vi blickar lite grann in i framtiden här. Och dessutom så har vi ju tvättmaskin och torktumlar. Vi har allt här hos oss. Ja, jättegärna. Men ta lite stora ord i din mun någon gång, människa. Ja, tack då. Och så var det en sak till. Och då började jag förstå att vi håller på med marknadsföring också. Vi vill ta en bild på dig och alla de här grejerna. Ja. Men säg något då. Du är så ödmjuk hela tiden. Du och dina hopp. Ja. Det är fel Christian Olsson. Det är inte den Christian Olsson. Det är en annan Christian Olsson. Och så sa Janne de där hemska orden, så bankade han på telefonen och så kom det inga grejer. Förtvivlat dåligt, eller hur? Fattar ni historien? Ja. Ja. Ja, det var ju synd. Ja, det var ju jag var väldigt nöjd ett tag där. Jag trodde det var Loket som ringde. Ja, det var Janne från Vitvarugruvan. Alltså det var trestegshoppan här som var inblandad. Det var ju det, ja. Ja, just det. Ja, det var det inte en klar historia? Nej, det var det ju inte. Jag skulle vara... Ja, så mycket material så vi måste klippa ner stora delar av det här programmet i efterhand. Janne, du hade en speciell stil när du jobbade som grävande reporter, inte minst på Uppdrag granskning, där när du var ute efter dem som sysslar med, vad ska man säga, double talking, va? När de säger en sak framför kameran och så säger de någonting annat när kameran är avstängd. Kan du berätta lite grann, lite närmare om den stilen du hade? Nej, men det är ju det här hyckleriet. Alltså, så, du vet, jag var med när jag jobbade på lokalradion väldigt kort, så var jag med om att jag skulle intervjua en moderat och en centerpartist som inte kunde jobba ihop. Och så frågade jag moderaten: hur är det att jobba med den här centerpartisten i Innegård? Jag kommer från näringslivet, han kommer från lantbruk och sånt där. Det ger ett väldigt gott resultat för kommuninvånarna här. Och så, ja, sa jag. Jag hade hört att det inte funkar. Det fungerar jättebra, sa han så här. Och sen stängde jag av och så liksom visade han ut mig sådär. Men så tittade han sig över axeln och sa: det fattar du väl för helvete själv att den bondläppen går ju för helvete inte att vistas i samma rum som, sa han om honom. Och det där, är man med om det ett antal gånger så känner man, nu får det fan vara nog. Och valstugereportaget var ju det. De spelade dubbelt med valets viktigaste fråga om migration och invandring. Och det är livsfarligt att det man gör det i en demokrati. Därför körde vi det. Mm. Med det sagt, Janne, ja, så måste jag fråga dig. Ja. Har du någonsin tryckt upp en grekindisk fåraherdefarmor mot en bergsväg och kastat muskotnötter nära ögonen på henne för att få henne att tala? Nej, det tror jag inte. Det tror jag. Du bara vill göra så att du svarar på frågan, Janne. Ja, nej, men det är jag... Nej, men är det då så? Är det mina vänner som har... Du menar det att du aldrig har... Nej, nej, alltså, aldrig. Det sitter du här och säger att det har du aldrig gjort. Ja, men visa mig det då. Ja, vi rullar bandet. Okay. Den här förpackningen, mild ekologisk lättjävel, säger sig innehålla knappt några spår av fett. Men det här paret, det grekindiska fåraherdeparet,
Ali Vali och Salim Ali. Hur mycket väger de? Det har vi ingen aning om. Jag reste ner till Kazakstan för att ta reda på det och hittade deras farmor i en grotta. Jag började naturligtvis hota henne och tryckte upp henne mot en bergsvägg. Hon började gråta och bröt ihop och säger sig, ha ingen aning. Det är nu det roliga börjar, så jag började att kasta pepparkakor på henne. Hon erkände fortfarande inte och då tog jag fram min slangbälla och sköt små muskotnötar nära ögonen på henne. Hon ville fortfarande inte tala och då plockade jag fram mina knäck som jag hade gömt i en strumpa och slungade mot hennes huvud. Jag fick då inte heller då fram ett erkännande. Nej. Ja, det var bra. Jag tyckte ju att det här såg ut som du, men... Ja, det måste jag hålla med om. Det var ju du, Janne. Det var jag, ja. Ja, vi lämnar det där. Vi är inte lika hårda som du, Janne. Nej. Christian, ja. Aldrig förr i världshistorien har det varit en sån fröjd att lyssna på ridsport tidigare som nu. Mm. Det är ju ditt fel. Ja. Ja, nej, det är det väl inte. De är ju duktiga, de som håller på. Ja, ja just det. Jag tänker på. De är ju ovanligt duktiga nu för tiden, ridsportarna. Ja. Ja, jag tänkte främst på de som kommenterar då, och du. För det är ju så, folk stänger ju av ljudet på tvn hemma och vrider upp ljudet på radion bara för att höra dig kommentera fotbollsmatchen nu för tiden. Så är det. Och då gillar de inte ens fotboll. Nej. Ja, det är skickligt. Ja, det är skickligt. Ja. Ja, men du skulle ju kunna göra VM i skäggodling intressant. Det hade ju varit väldigt roligt. Ja. Vi har ju er tre här till exempel som har odlat. Ja, ser du, om du bara kollar på oss här. Alls på VM ser man ju. Men det finns ju ändå den möjligheten, det är ju världsmästerskapet. Ja. Om du tittar på oss när det växer och så kommenterar du. Kan man se att du till exempel, Lester, du har ju inte riktigt kunnat bestämma dig. Ska du ha en triangel upp och nervänd under läpparna? Och ska du ha någonting längst ner? Och är det egentligen något som du drömmer om ska växa ihop med håret på bröstet? Hur länge måste du sitta still då i en livbåt på Atlantens vågor? Tveksamt om det någonsin kommer att lyckas, men lycka till. Och varför har han alltid hatt? Ja. Kan man ju fråga sig. Men det har ju också du, enmansbandet där borta. Och du har ju kommit betydligt längre. Du har ju kan inte riktigt bestämma mig om det är en rågåker eller en veteåker som du har fastnat i. Men någonstans har du ju fastnat och så kom skördetröskan. Stackare. Ja. Nu räcker det. Nu räcker det, Janne. Det är bra. Bara säger det att ingen är ju som Janne, naturligtvis. Nej. Fortsätt, snälla du. Nej. Du har ju, du är ju här, du har dina tatueringar. Här kan man läsa i liten stil Biskopsgården, det var jag. Ja. Och så måste där alltid odlas ett skägg för att dölja det. Ja, du kan inte riktigt stå för det nu för tiden. För Biskopsgården nu är ju inte vad det var då. Nej, det är ju det vi bär med oss allihopa. Men det första jag sa kväll var ju, kan inte jag få sjunga? Ja. Men det vill jag inte. Rångrat dig? Ja, för helsik, jag kan inte sjunga. Kom du på det nu? Nej, men det var nämligen så att jag skulle lära mig att spela gitarr en gång nere vid Jättestenskolan. Så säger gitarrläraren, vi var många, säger, gå upp och sjung nu, säger han till mig då. Jag var en av de första, så här, sjunga, jag ska ju spela gitarr. Jo, men jag måste sjunga. Och det enda jag kunde vara Jodlabröderna Cartwright, om ni kommer ihåg den. Så jag sa så här, dun, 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 dun. Och då säger han så här, nu går du ner och sätter dig, kom aldrig mer tillbaka. Så här, därför är min stora dröm att någon gång få spela gitarr eller sjunga på scen. Enmansband. Ja, enmansband. Men du kommer på det nu när Christian kommenterar skäggodlings-VM. Och det fick mig att komma på att jag hade precis samma upplevelse när jag skulle sjunga i åttonde klass på Sannaskolan. Här, den där funkisbetongklumpen. Ja. Borta, så vi korridoren utanför en och en och skulle gå in och sjunga Teddybjörnen Fredriksson. Och så satt Lisbeth Novotny, den kortväxta musikläraren som knappt nådde ner till pedalerna på den här tramporgen. Och trampade igång den som en sån här kalanka på julafton. Fick och så kört ur alla orgelpiperna. Och så just då sa jag när jag hade kommit in. Skulle du, Lisbeth, kunna tala om för mig när jag ska börja sjunga? Jag har lite svårt att veta det. Jag är en sån som aldrig kan klappa i takt heller som vi gjorde tidigare här. Utan jag sitter alltid och klappar precis så. För det blir alltid fel. Ja, jag vet, jag ville förklara det nu i efterhand. Och så sa hon, ja, jag ger dig... Nej, du måste kunna känna dig själv när du ska börja sjunga. Ja, okej då. Och så började hon om igen, irriterad. Och så sjöng jag, det är bra Christian, kan du gå ut igen och visa dig nästa? Men jag har ju lärt mig hela texten. Ja, det räcker så bra. Så jag har en klar bild av din sångförmåga nu. Så visa in nästa. Har du inte sjungit sen dess? Sen dess har inte jag sjungit. Nej, jag förstår det. Jag gissade dessutom fel på det teoretiska musikprogrammet. Moll, dur, moll, dur, moll, dur. Skulle vara dur, moll, dur, moll, dur, moll. Så de som skrev dur på allihopa, min kompis gjorde det till exempel, fick ju hälften rätt och jag fick alla fel. Det är bra. Det är min
Det där är jag. Så vi är ju ett tvåmansband, ja, i ett egentligen. Ja, det är vi verkligen. Ja, det bandet skulle jag vilja höra. Ja, det ska vi. Nej, det skulle du. Christian, jag hittade en kommentar här på internet som ganska exakt ringar in så som vi alla känner när vi hör dig kommentera sport i radion. Du ska få höra det här nu. Varken vi eller Christian Olsson har en aning om vad han talar om, men vi håller med till fullo. Ja, men det är bra. Det är ju den här kvällen, herre, eller hur? Ja. Håller du med? Ja, naturligtvis. Ja. Men kan någonting vara ganska exakt? Ja, just det. Nej, det var ju min egen formulering av den knepiga frågan där. Ursäkta. Ja, när det går ut. Ja, nej. Kan antingen, ja. Men har du lyssnat på dig själv någon gång och undrat vad du pratar om? Ja, det är svårt att tro. Ja, det är klart jag har gjort. Jätteofta. Faktiskt varje gång. Varje fredagkväll. Ja. Just det, då tar jag fram och lyssnar på mig själv. Vad sa jag där? Precis. Men vad har du likadant? Har du någon kommentators filosofi? Varför pratar du som du gör? Ja, den är ju tuff. Nej, men jag alltså, om jag helt seriöst ska tro någonting, så tror jag att det är det jobbet som jag har haft lyckan att få. För det är ett jobb som man får, inte ett sånt som man tar eller begär. Då för att ha så stor utbyte av det som möjligt, så ska man ha så få filter som det överhuvudtaget går att tänka sig mellan hjärnan och munnen. Det vill säga, det hjärnan tänker, det ska komma ut ur munnen i så stor utsträckning. Naturligtvis inte så att man förolämpar folk eller att man gör några påhopp, men så att det ingen kritiker som sitter på axeln eller inne i kroppen ska hinna säga nej, skit i det, vad sa du nu? Utan det ska bara bli ett flöde, det ska vara någon slags lycklig samvaro med orden. Men ibland blir det ju så. Ni två har ju inga problem med de filtrerna, kan man säga. Är det ju fantastiskt trevligt. Ingen av er, trevligt, ingen av er har ju problem när man inte blir avbruten. Arborgen. Vem sa det? Ingen av oss har... Han sa något, Janne. Ja. Lyssna inte på mig, Janne. Gör det. Inga filter. Var det ett svar på frågan? Ja. Ja. Nej, det var jag påbörjade en ny fråga där. Men jag det var nästan lite sakral stämning plötsligt. Jag ber om ursäkt för det. Gör det? Ja. Ja. Jag tänkte när jag sa något. Janne, du var inne på det. Du skriver dina memoarer. Ja. Ja. Jakten på sanningen. Är det fortfarande arbetsnamnet? Nej, du har lagt ner den jakten där. Ja. Ja, just det. Hur tjock blir boken? Hur lång den blir? Ja, eller tjock. Ja, jag vet inte. Men, nej, men det, om jag får vara seriös, så kom det handla om min bakgrund. Jag hittar saker som jag inte riktigt kände till, framförallt med min mamma. Så vi kommer inte vara med här ikväll. Du kommer inte nämna oss. Nej, det är inte det spåret. Nej, men jag har förstått. Eller hon har ju påverkat mig mycket, mycket mer än vad farsan gjorde. Men jag hade inte riktigt förstått det. Jag har hittat papper liksom, och gått till botten med det. När kommer den ut? Jag vet inte om den någonsin kommer ut. Men det gör den kanske. Nej, men den ska vara klar, färdigskriven någon gång före jul. Och någon gång på sen vårkanten nästa år, tror jag. Det är du som pratar och Mats Lerneby som skriver. Ja, det är han som skriver. Men varför har ni en tidtabell? Ja, det är förlaget som har satt det. Ja. Det är väldigt bra att man har det, annars kan man ju aldrig vara färdig. Nej, ni borde båda ha en tidtabell här ikväll. Vi ska tänka på det. Jag har faktiskt redan skrivit mina memoarer. Ja, tänkte bara för att få det gjort, så är det avklarat. Ja. Jag kan visa för lite på den här. Gul snö i Gråbo, dödlig drill. Är det gul snö i Gråbo? Ja, just den här snön är gul i Gråbo. Ja. Var det vid elverket du var då, eller? Vad sa du? Var det vid elverket? Ja, just det. Ja. Dödlig drill där, ja. Det slutar inte bra. Alltså, det är ju påhittat det mesta där. Jag hade inte så mycket. Bor du i Gråbo eller är du från Gråbo? Ja, absolut. Har du varit i Gråbo någon gång? Ja, jag är ju där för jämna. Ja. Kommer inte därifrån. Nej. Så många hästhagar där det är. Ja, du känner det är lite landet. Det är lite landet, Janne. Det är riktigt. Det är precis vad det är. Christian, vad ska dina memoarer heta? Jag tror inte att jag ska skriva några memoarer. Man vill ju att någon ska läsa det också. Ja. Man skriver memoarer. De skulle jag vilja läsa, de memoarerna. Vad skulle det kunna heta? Vad skulle era memoarer heta? Är någon som har tänkt ut något? Det har man inte tänkt ut. Jag kan väl få fundera på det en liten stund där, Christian. Så ska vi faktiskt ta en tittarfråga här. Mm. Som vi har fått in från Gråbo. Det kan det vara. Vad i helsike. Svär inte. Det är ju ändå internet. Ja, men det är inte live så. Utan vi klipper undan. Vi klipper bort. Vad är frågan någonstans? Fråga från... Vi kan hitta på en fråga. Nej, jag har en fråga här. De har skickat in ett kilo sill i verkligheten är ju inte lika mycket som ett kilo sill när det är i burk.
Det kommer det sig. Nu fattar jag. Det går så långsamt här. Vi ligger efter det schemat, vet du. Så att vi får skynda på lite grann här. Vi har fått in alltså en fråga här från Lennart Gilsén i Torslanda. Det är till dig, Christian. Han frågar så här. Vilket idrottsevenemang skulle du själv vilja framhålla som ditt främsta under din trestegskarriär? OS, tveklöst. OS? Ja. Ja. Jag har nämligen intervjuat Christian. Alltså, inte mig själv utan den andra. Nej, nej. Ungefär 25 ja. Gånger. Och varje gång jag då sa i de här intervjuerna, för det gjorde jag varje gång. Har du förresten tänkt på det, Christian, att vi heter ju samma sak? Vad svarade han då? Ja, då svarade han intervju nummer 15 när han hade flyttat till Monaco och blivit skatteflykting och tagit lite större plats i världen. Men du, Christian, ska du fråga det den här gången också? Då kan du väl lika gärna ta någon av de tidigare 14 intervjuerna och spela upp det som jag svarade då? Ja. Ja, så sa han då. Ja. Ska vi göra det? Janne, har du något? Därför vet jag att OS skulle vara hans. Om jag har något, vad då? Trestegsminne att dela med dig av. Trestegsminne? Nej, vi släpper det. Ja. Ska vi se hur det går för Pippi? Var är du någonstans här? Är du ute bland publiken? En undersökning? Ja, tack för det, Lester. Jag har gett mig ut här i folkets, ja, här nere på Portopelle och hade tänkt att genomföra en riktigt god undersökning, grävande journalistik. Det är ju så att alla svenskar kom på en sjätte plats i en färsk undersökning om världens sämsta bilförare. Stockholmarna kom på första plats. Så jag tänkte genomföra en liten egen undersökning här för att kolla upp hur illa det egentligen ligger till. Kan du vänsterregeln? Har du hört talas om högerregeln då? Fan, ingen här. Vänsterregeln här är ju samma sak fast rakt framifrån. Nej, det ser riktigt illa ut här, Lester, så att över till Lester och studion. Var han i tunneln nu eller? Det är lite skralt han är i publiken där. Han letar sig utanför. Ja. Tack ska du ha, Pippi, för detta. Vi vill gärna mjölka våra tittare på pengar också. Därför har vi en massa krimskraps till försäljning i Lästershoppen. Bland annat den här boken. Det är min egen bestseller här, 50 nyanser av Gråbo. Till försäljning alltså. Inne på Lästershoppen, in och fynda där. Finns massa annat krimskraps. Ja, vad säger du, Crazy? Hur går det för det här ikväll? Vad ska man säga? Ja. Det är jättekul, tycker jag. Tycker du det? Ja, jag tycker det är roligt att lyssna på grabbarna. Ja, det blir ett väldigt långt program ikväll. Ja, det blir väldigt. Ja. Denna ständiga tidsfixering. Ja, ja, nej, just det. Släpp den någon gång och lev istället. Det bästa är ju att Facebook bara går in och bryter efter en timme. Så ja, det, ingen roll. Det har ju hänt för länge sedan. Ja, vi är inte i sändning nu, kan jag säga. Men jag skulle vilja säga någonting innan. Det är klart att du vill säga någonting, Janne. Frågan är om du ska det. Nej, om jag ska det. Nej, men jag skulle faktiskt vilja säga. Hade Lasse Brandeby levt nu? Vilken timing. Vi kommer till Lasse. Vi kommer, ja, men till Lasse. Då hade han gillat att det fanns en efterträdare i modern tid. Oj, jag lovar. Ja, det är ja, det skojar jag inte bort. Nej. Det är dags för Crazys inslag. Just precis. Vad i Jesu namn är det? Ja, det kan man ju fråga sig. Det är alltså nu jag ska visa framfötterna lite grann och ha ett eget inslag i det här programmet. Och det är lite spännande, tycker jag. Ja, det är någonting som du själv har hittat på detta. Ja, det har jag faktiskt gjort. Ja. Är det så, har du något namn på det? Ja, det heter vad hände tidigare? Okej. Ja. Alltså vad hände innan, kan man säga. Ja, det är samma sak. Innan och tidigare. Precis. Ja. Kom loss nu då. Ja, det kommer gå till så här att man... Vi spelar upp ett klipp, yeah. Och de som sitter hemma och tittar framför tvn kommer se en liten film som spelas. Och så fryser vi den då rätt som det är. Yeah. Och så undrar vi, vad hände innan, tidigare? Ja, inte det så kommer det gå till. Ja, det vanliga är att man då ska gissa på vad som hände sen, men så är det inte. Nej, utan vad hände innan. Ja. Så vi kanske kan köra då. Ja, jag fattar ingenting. Men... Nej. Nej, men du kommer snart förstå här. Okay. Så vi ser. Ja, det undrar jag. Där fryser vi. Ja. Och nu ska... Ja. Och nu undrar vi vad som hände innan. Innan? Innan det här klippet alltså. Ja. Ska man bara gissa rakt ut här eller har du... Nej, jag har ju tre alternativ. Tre alternativ. Ja, får vi höra. På A så är det då... grannen blev gravid genom urinprovrörsbefruktning. På. Är det ett alternativ alltså? Ja. Och på B... Alltså, så... vilken granne?
Det spelar ingen roll. Hans granne, tror jag. Han cyklar det, han som cyklar. Det var ju 12 år. På B, katten bajsade i soffan. Ja. Och på C... Kommer du på de här alternativen nu? Nej, herregud, jag har ju skrivit upp dem. Ja, det märks. Fast jag måste bara fundera hur det var egentligen. Jag håller med Christian, det kunde gå lite på fortare. På C, alla dog. Alla dog, ja. Okej. Innan och sen detta. Så får man gissa vilket alternativ som är rätt då. Och vart, ska man skicka in detta någonstans? Vart skickar man detta då? Ja, det får man ju skicka till dig då eller någonting. Jag vet inte vart man ska skicka det. Kan man gissa nu? Jo, absolut. Ja. Det går bra. Ja, det var ju någon som blev gravid naturligtvis. Ja, okej. Jag kan inte avslöja för att tyvärr så kommer ju svaret i nästa vecka. Och, ja, just det. Men någon måste ju ha blivit gravid. Ja, självklart. Ja, jag säger, innan det här klippet, jag blev ju säkert någon gravid, har du rätt i. Men under tiden har flera blivit gravida också, som du har dratt alternativ. Ja, nej, det har vi tyvärr inte. Det har han koll på sig. Så långt har jag inte tänkt. Vi måste släppa, hur intressant detta är, så måste vi släppa det nu. Ja. Om du vet inte riktigt. Ja, just det. Vart ska du? Ja, vart ska du här? Men vi vet inte riktigt vart man ska skicka in svaret här, men man skickar, viktigt skicka är att tänka på, skicka det alltså iväg med fredag. Svar. Va? Ja, men gick iväg efter den, kolla omgången sen. Skicka det in innan fredag så vi har det till tisdagens program här då. Vi ska bara nämna det också snabbt här. Tack så mycket, Crazy. Kommer det tillbaka nästa vecka? Men jag hoppas ju det. Så vi får se om det blir någon hit liksom. Ja, det verkar ju som att det slog rot här. Jag tycker publiken var ju med och Christian var ju med på noterna här. Ja. Janne, lite sådär. Men du kan ju vara med nästa vecka på det inslaget här kanske. Ja. Vi ska väl nämna det också att vi har nu har jag börjat här igen. Vi måste gå vidare, Christian. Vi måste gå vidare. Vi har faktiskt alltså inte ett politiskt obundet program det här, utan vi är opolitligt fastbundna till Katastrofpartiet faktiskt, med den fantastiska sloganen "Släng din röst i sjön, rösta på Katastrofpartiet". Och de har ju faktiskt redan, Janne, dragit igång sin valstugeturné här nu då. De turnerar ju bara på Gråbotorget, men där har de börjat satt igång där då. Och för att hedra dig lite grann, Janne, så har vi satt en dold mick på en valstugearbetare här i Katastrofpartiets valstuga i Gråbo i veckan. Och gud, vad spännande! Vi ska lyssna här på hur det lät. Hörde du om den norska helikoptern? Nej. Nu är det ett skämt. Ja, fortsätt. Sen störtade på en kyrkogård utav Oslo. Nej. Hittills har de hittat 350 döda. Va? På kyrkogården, det är många döda där. Ja. Vad tror du, Janne? Det var ju så jävla roligt. Ja. Vad tror du, Janne? Kommer det att välta valet nästa år? Ja, det kommer att påverka hela resultatet. Absolut. Jag tror det, ja. Jag tänkte också att vi ska kika lite grann på en valaffisch här som Katastrofpartiet har börjat jobba på till valet nästa år. Har vi en bild på den här, Katastrofpartiet? De har ju börjat... Nej till Jo! Ja, lite kluvet budskap där kanske. De jobbar... Vem är det? Vilken roll har han i Gråbo? Bittersöt talesperson. Det är Ben Rynoppen. Det är feministiskt initiativ, tror jag det är. Men vad gör han annars i Gråbo? Ja, han bor väl där. Men du känner väl alla i Gråbo? Kom igen nu. Ja, just det. Vad gör han nästa? Ja, han är ju bittersöt talesperson för Katastrofpartiet. Det är ett heltidsarbete kan jag säga. Äger vi måste vidare, Christian. Vi måste vidare. Okay, Han var ju grå i alla fall. Ursäkta, Janne? Han var grå i alla fall. Så. Ja, jo, detta är ju, han är ju pensionerad, vet du. Så det... Men så fort Janne säger något så går det bra. Men när jag säger någonting, då måste vi vidare. Nu har vi ont om tid. Jag har tidtabeller. Men vad sa du, Janne? Jag är gullig, lille vänner. Det är en väldig skillnad på gäster och läster och gester. Märks det så väl? Det är för att jag ifrågasätter som han börjar. Nej, men jag är nöjd. Ja, jag vet. Väldigt nöjd. Jag är missnöjd. Du får flytta närmare, Christian. Han hörs. Jag bor i Göteborg. Ja. Christian, okay, jag tar nästa fråga till dig här. Okay. Ja. Var det så att du var, om man får säga så, ännu värre förr? Ja, att cheferna ströps vardagen lite grann på dig. Så att det vi hör av dig nu, det är egentligen bara resterna. Och det eller hur? Jo, nej, men så var det. Att de sa till mig, du måste börja låta på ett annat sätt. Låt som en vanlig referent. Skit i de här blommorna och asfaltskokarna. Berätta vad bollen är bara. Annars får du inte göra de stora matcherna. Och då fick jag inte göra de stora matcherna. Sen slutade de som gjorde alla de stora matcherna. Och då var de ju tvungna att ha någon som gjorde de stora matcherna. Och då blev det som det blev. Ja, det var ju, ja, då blev det som det blev. Ja. Så där är vi då. Ja. Det hedrar dig, tycker jag.
Jag vet du, Christian, jag hittade ett citat till här på internet då, om din kommentators stil här. Och då ska du få gissa här. Vem tror du det är som har sagt så här? Herre jävlar, vem säger sånt här? Ja, kan det vara Janne Josefsson? Nej. Björn Rangren, vad heter han? Det är väl Christian Olsson, trestegsoppan då? Nej, men det är nära. Det är du själv. Det är jag själv, ja. Ja, precis. Ja. Du reagerar faktiskt själv då lite grann på hur du på vad jag hade själv hade sagt. Du förtränger det, jag tänker. Ja. Ja. Men Janne, du startade också din bana på radion. Ja. Radio Sjuhärad. Nej, faktiskt i Stockholm i 5 år innan. Sen var det Radio Sjuhärad. Det tillhörde Radio Göteborg på den tiden. Jag och Lasse Brandeby träffades där 81. Ja, det leder ju in på det. Den här. Det leder in på det, ja. Ja, du jobbar med Lasse Brandeby, en av vår tids största skådespelare, komiker och människa. Mm. Men han var ingen vidare journalist, menar du på? Nej, han var ju världens godaste och världens bästa komiker. Nej, jag kan inte gå in på det på alla sätt. Men hur var det att jobba med Lasse? Ja, det var ett helvete, kan jag säga. Nej, men det var ju det här när vi liksom stannade kvar en kväll på lokalradion och Lasse ringer Mogens Glistrup upp i Danmark. Det var val i Danmark. Och sen kommer vi på det här 11:e timmen. Allt är möjligt. Vad som helst. Vi kan ringa Pinochet. Vi kan ha utrikesministern här och ringa Reagan och Brezhnev och alltihopa det här. Va? Så vi kompletterar varandra. Och han har varit död i 10 år. Jag kan sakna honom fortfarande. Han är ju en stor inspirationskälla till allt vi gör här i det här programmet och till många stora förtret alltså. Men Lasse är ju... Nej, hade det inte varit för Lasse så hade vi inte gjort det vi gör här idag kanske. När jag fyllde 50 när han var där, han satt uppe hela natten, vet du. Och min syster levde då också liksom. Han bara drog skrönor, vet du, hela jävla tiden. Och liksom, jag bor ju på Åstad väldigt mycket och hus där, va. Bara den här, det är en historia när han en midsommar är på... Körne huvud heter det liksom på körn där, va? Och så frågar han i slutet då på midsommarafton, så här, är det inte någon som har en skvätt i huvud taget så här man kan få, ja, där kan du ta sig, häller han i sig detta och det är koncentrerat diskmedel för ungefär hela Nobelfesten, vet du, och så här, och så går han upp och sätter sig på berget, jätteont i huvudet, så här, skakar, ont i halsen naturligtvis. Så kommer det ett par och frågar efter vägen, som hade varit fel, de frågade efter var låg i Berga, bor det något hotell där, så här. Och då säger han det, så du bara bubblar när han pratar. Det kan ju bara hända en Lasse Brandeby. Det kan bara hända. Ja. Så att det, ja. Det händer väldigt sällan att det stämmer det jag säger i det här programmet. Men vi har faktiskt en bild på dig och Lasse här. Ja. Och det är du och Lasse på den här, ja, bilden. Absolut, absolut. Ja. Det är 81-82 någonting alltså. Det är... Och de la ju ner det och hela Radio Göteborg stängdes ju. Och här, vi var med om jättemycket. Ni kommer säkert ihåg det en del och sånt där. Så att, och på Masthuggskyrkan när han begravdes så var det ju liksom... Han har varit gift 2 gånger så att det var ju delat på ena sidan där och ena sidan där och sådär. Och så är damorkester med och spelar. Och när de spelar flickor bak i bilen. Och sitter Kroner där och jag där och så gör vi så här, kom igen nu. Och så reser vi oss alla och så känner vi, nu är Lasse med liksom. Så att det var oförglömligt. Ja. Så han lever kvar. Jag har pratat med Lasse Kroner, stod honom närmast alltså i slutet faktiskt. Och vi kan tänka på honom varje dag nästan. Det är helt otroligt att en människa kan sätta sådana spår. Otroligt. Ja, jag kan känna att det är en... Du inspirerar honom. Alltså, absolut. Jag kan känna att det är en sorg i mig att aldrig få träffa Lasse. Jag träffar honom aldrig. Och liksom aldrig få träffa honom och prata med honom. Och den stora inspirationskällan alltså, ja, till det jag pysslar med. Ja. Det är en liten sorg, får jag säga. Ja, ja. Eller stor. Han finns ju kvar ändå liksom. Ja, absolut. Men det är ju rena, om jag får bara komma in med en passus, det är ju rena legender i radiosammanhanget, ja, och radiohus över hela Sverige, tror jag, det där att ni ringde ju Pinochet. Ja, ni satte vid telefonen och ringde upp och mitt i natten då. Alltså det skulle ju inte gå nu naturligtvis. Nej. Men det gjordes ju ändå. Det var en fenomenal samhällsjournalistik och en närvaro som är helt otrolig. Hur fan kunde ni göra det? Varför svarar han? Ja. Nej, men det var ju... Ja, herregud. Ja. Du, den här... Men det var ju också så då när vi hade utrikesminister Lennart Bodström
Och vi hade ju fått uppgift om att hade dubbla löner och såna grejer. Och vi, min sämsta affär var det liksom så här. Så säger jag till honom så här. Ska vi ringa, vem gillar du bäst? Brezhnev eller Reagan? Ja, han mumlade ju väldigt. Han rörde aldrig munnen. Nej, han rörde aldrig munnen. Så här. Ja, men någon tyckte vi bäst om i alla fall. Så här, ska vi ringa Reagan? Och gör det så här. Så här, tre assistenter utanför där. Och de börjar ju bli helt galna. När vi, ja, men då ringer vi upp Reagan och så sänder vi mellan 22 och 24 på kvällen. Så säger jag så här, det är Janne Josefsson här från Efter timmen i Borås. Swedish Radio. Vi skulle vilja prata med Roland Reagan. Ja, ett ögonblick så blir det kopplade till hans Reagans presssekreterare. Och, så här, och då ser man Lennart Bosse lägga sig på telefonen, men den var ju uppkopplad i bordet så här. Och så... la han sig på telefonen? Ja, han la sig på telefonen. Som en ruvande fiskare. Och då säger jag så här, och då säger jag så här, nej, vill du inte prata med Reagan? Nej, men vi får ta någon annan gång med Reagan här, så där, då. Och sen då så... och så säger jag så här bara så här, det är ju så med er politiker, ni faller några riktiga svar så här, man ställer så roligt och så här. Och då säger jag så här, vi har fått uppgifter idag i eftermiddag att du har dubbla löner, att du har löner både som utrikesminister och från TCO, så du var ordförande där tidigare, var en fackförening så här. Ja, det är möjligt, så här, det stämmer så här. Temat den kvällen var min sämsta affär för övrigt. Och så säger han så här, ja, är det möjligt? Är det sant eller är det inte sant? Och Lasse, där är ju han. Då blev han alldeles blek. Lasse, då tyckte han, han var inte jobbigt, den här. Ja, det var så här. Och då säger han så här att, jo, det stämmer. Och så här, men hur kan du så sitta i en arbetarregering? De har dubbla löner, det går ju inte så där. Och detta blir ut, och så resan sig och går, och man ser de här, han hade ju en presssekreterare, en statssekreterare och en assistent, och man är på att strypa Jocke som var tekniker och såna här grejer då. Gjorde de? Nej, de jag såg att det hände grejer där då. Och så säger jag bara så här, okej, du vill inte vara med, men nej, så tar han av sig hörlurarna, så går han, och där går Sveriges utrikesminister, vi säger adjö, säger jag, och då säger Lasse, ska vi sätta på en låt eller sådär? Och då ringer telefonen, för vi körde utan slussar, inte av ekonomiska skäl, det var journalistiska skäl, så när vi lyfter luren så visste inte vi, så, och då är det någon som ringer och säger, ja, det är Orva från Kortedal, jag köpte en bil igår, den funkar ju fan inte, och det var ju liksom hans sämsta affär, han ringde ju på det, va? Och det är liksom, där ringer vi Reagan, där är det utrikesminister som går, och där är det någon som ringer från Kortedal och säger, bilen inte funkar. Alltså, jag älskar så. Ja, eller hur? Ja, det är härligt, Janne. Det är härligt. Ja. Crazy, jag måste bara säga det till dig, att sen när vi klipper ner det här programmet, ja, så kommer jag klippa in dig. Ja, precis. Ja. Vi löser det sen. Så att du kommer med i programmet där. Ja, han har ju varit med. Det är lugnt, han har ju varit med flera gånger. Jo, men det, alltså, han bör vi vara med nu. Ja, så att vi kommer klippa bort mycket av det ni säger här ikväll kommer inte vara med. Inte det jag säger heller, utan det blir mest musik och publik, applåder och skratt. Ja. Ja, det kommer se helt annorlunda ut. Janne, du har ju tävlat i Alla mot alla också, med Cecilia Frode. Och det gick sådär. Jag kunde ingenting. Nej, det gick sådär. Jag kunde ingenting, kan jag säga. Jag kunde det mesta, men jag vill ju inte... Nej, det förstår vi att det var så, Janne. Men vi tänkte ändå faktiskt här att du skulle få chansen till upprättelse här genom att tävla mot Christian här i en egen frågesport som vi har här, som heter Ingen mot någon. Oj, oj, oj. Oj, ja, det var kort. Jag är inte färdig. Vi kan köra lite till, Crazy, där. Det är kul att vara med, Crazy. Badam, badam. Vilken låt är det till dig? Ja, just det. Hur går det nu? Ja, det räcker. Där får du... Christian? Ska vi rita? Ja, det ska rita. Inte visa. Just det, precis. Tävla mot varandra där nu och inte visa skyltarna. Så, då är bara en fråga här. Och pennan har du där. Pennan har det. Så. Och det är en fråga. Den är tredelad. Christian, får du loss pennan? Ja, det funkar faktiskt jättebra. Då kommer den här. Är det A, B och C? A, B och C, ja. Hur många fordon färdas över Hisingsbron per dygn? B, hur lång är bron i exakt antal meter? Och C, vad heter den tyska arkitektbyrån som ritade bron? Mm. Ja. Ja, ska vi se. Är du klar? Du är klar där. Kallar vi det A, B och C? A, B och C, ja. Hur lång är den? Det var frågan där, ja. Och vad var första året den byggdes? Ja, precis. Och sen hur många som... Var det Hisingsbron?
Hisingsbron, ja, just det. Ja, det borde ju fasen om inte jag hade kunnat det igen. Ja. Är du klar? Du är klar där, Janne? Jag är klar. Ja, och Christian, då får vi nog... Det är ett kort program detta, ja. Vet du? Mm. Ja. 1965, 1,2 kilometer och Schmittenfreud. Vad har du svarat där? Jag skriver så. 28 700 per dygn, 13 800 meter, Diesingen & Weitling, arkitekt Leonard Andre. Och partner, det är helt rätt, Janne! Ja, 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 ja. Tack, vilken kung, ass. Han kan ju inte kunna allt. Nej. Ibland får man ju böja sig för expertis. Ja, det var ordagrant allting. Fascinerande, ja. Fascinerande. Nej, men just i med att Hisingsbron där, det håller man ju koll på. Studio Manders, du viftar med någonting där. Jag ser inte, det är ju så mycket lampor där inne. Jag ser ingenting. Tiden är ute. Eller svalkar du dig själv? Pippis Pippi. Pippis Pippi, måste vi köra nu? Har det blivit dags för Pippis Pippi? Är det inslaget nu? Jag slänger ut Pippis Pippi här så ser vi vad som har är. Du gått hem redan, Janne? Egentligen, eller? Ja, nej, men hur länge ska ni hålla på hela jävla natten, eller? Pippi, är du med? Där har vi ju! Nu får du en signaturmelodi här först. Jag tror det. Den vignetten får vi göra kortare. Det inslaget får vi ju... Ja, det är dags för, alltså, för Pippis Pippi. Det är ditt eget lilla inslag här där du... Ja, vad gör du för någonting? Jag åker ut och tittar på veckans Pippis i veckans Pippis, så att ja, vi går igenom alla olika Pippias på Pippis. Ja, du väljer ut en Pippi varje vecka, så är det så att du tycker du särskilt mycket om Pippi Fåglar som du har det här inslaget? Absolut. Ja, då ska vi fråga, vilken är veckans Pippis då? Fåntratt. Fåntratt, ja. Ser vi den på bilden här? Där har vi fåntratten, ja. Jättefin. Kommer du tillbaka nästa vecka med ny Pippis Pippi? Nästa vecka kommer jag tillbaka med Pippis här på Portepelle, naturligtvis. Vad gör du på Toba då? Ja, vi klipper den. Tack så mycket. Vad kul. Tack så mycket, Pippi. Vissa grejer ska man ju inte gräva i. Ja, vi har fått in lite respons här också från förra veckans program. Det är ju spännande, ja. Crazy, när tittarna skriver in så här. Vad tyckte du själv om förra veckans program för? Ja, men det blir bättre och bättre, tycker jag. Tycker du det? Ja, det tycker jag faktiskt. Ja, jag tittar inte. Det är inte min typ av program. Detta. Nej. Hur som helst, vi har fått in ett brev här då från Didrik Simpson som upptäckt en ännu värre bild på Kent Nilssons mustasch som vi ju visade i programmet förra veckan. Såg ni den? Nej. Det var en hemskt. Ja. Han hade en mustasch från fantastiden, alltså. Det var en mammut, ja, han hade ansiktet där. Valross. Ja. Ska vi ta? Vi tittar på förra veckans bild här. Detta var alltså Kent Nilssons mustasch som han hade då i NHL på hans storhetstid. Vad gjorde de mellan matcherna då? Odla mustasch. Ja, förstås. Ja. Då har alltså Didrik skickat in en bild här på en bild på Kent där han alltså enligt Didrik har en ännu värre mustasch. Vi tittar här. Ja, jag vet inte. Ni får väl göra så där hemma att ni spolar fram och tillbaka mellan de här bilderna då och avgör vilken som är värst. Eller hur? Det var en bild på enmansbandet. Ja, och det. Ja, titta. Och sen den sista där igen. Ja. Är det crazy? Ja, men... Ser du lite det? Då. Tog du den, Christian? Ja, tog du den? Ja, men du tog han av sig hatten. Ja. Ja, vi ska ta och kika lite grann också på nyheterna som har varit i veckan. Och när vi kikar på nyheterna, då kollar vi givetvis på den mest tillförlitliga källan av dem alla. Gråboposten. Ska vi se här vad som har hänt? Vi kollar på löpsedeln. 5 tips för kriminella pensionärer, så växlar du upp. Har du läst detta, Janne? Mitt i prick. Nej. Mitt i prick för dig. Mitt i prick, ja. Har du kollat upp det? Vi tar en nyhet till. Du kan vara död. Oh, antagligen Gud. Är du det. Det är ett test då. Har du gjort det testet, Christian? Ja, jag var död. Ja, du var det? Ja, antagligen. Det. Antagligen var man det också. Där. Janne, tog du hjälp av Gråboposten när du gjorde research för dina jobb förr? Tog hjälp av? Gråboposten när du gjorde research. Häng med nu. Absolut. Eller gjorde du kanske inte research? Jo. Nej, jag förlitade mig på Gråboposten. Ja. Vi får alla anledning att återvända till Gråboposten nästa vecka här. Förlåt. Då ska vi... Ska vi ta ett inslag här igen? Vi kör ett inslag här. Det blir pippi igen. Tänk att man kan bli så förälskad i en... madam som kommer från Finland. Varro, det betyder akta. Eller Hilja, lugna ner dig. Varro, Hilja. Och hon säger ju inte då så ödmjukt som utan det är lite mer vassare liksom. Varro, Hilja. Då har vi fällt ner lämmen. Sällan man är på Hisingen.
Men vad det bästa är med den här bron är att man kan vända och åka tillbaka. Lester här och jag befinner mig i detta nu i Stockholm. Enligt sägnen så är många av stockholmarna faktiskt uppdiktade. De är inte riktiga. Ja, Janne och Christian, vi börjar närma oss slutet på den här soppan. Tycker ni, okay. Är det någon fråga vi har missat här, eller har vi täckt upp det mesta i era karriärer? Nej, vi missade det mesta, tror jag. Jag gjorde det, och det är som vanligt. Så brukar det vara. Ja. Nej, men jag tycker ni har fått med jättemycket. Tycker du det? Det är namnet på memoarerna kanske då, som ni inte riktigt har fått med. Men det är, man kan ju inte få med allt. Nej, just det. Nej, men det är kul att få vara med överhuvudtaget. Det skulle man kunna heta, kul att vara med. Vi gör ju den största delen av vår research är baserad på Wikipedia-fakta. Så att står det fel där så är det ju inte mycket för oss att göra åt. Som plåster på såren, för att ni har varit med här ikväll, så ska ni få en liten present här. Och då är det ju, ja, det är väl någon krimskram som vi har samlat ihop på något antikvariat här i närheten. Och tack så fint. Tack. Ja. Tack så hemskt mycket. Tack. Tack. Ja, tiden. Stort tack för att ni vill vara med. Bara rusar iväg och det har blivit dags att dra åt snaran här. Vi ska bara dra vinnaren i gråbokrysset också. Rätt svar var givetvis uppdrag chansning. Och det var det ingen som visste ikväll, så vi lottade istället ut den här ponnyjocken då från Sjöhästhoppningsklubben i Tornhems Hede. Just det. Gjorde vi faktiskt redan innan programmet för att vara på den säkra sidan där då. Så vi tittar lite grann på vad som händer nästa vecka här. Då kommer Dregens dubbelgångare, Dr. Dregen, hit. Ja. Och eftersom Dr. Dregen skulle hit så tänkte vi passa på att bjuda in även Dregen själv faktiskt. Och Kasper Jarnebrink. Det kan bli trevligt. Han är ju hårdrockare, Kasper Jarnebrink. Och så blir det väl lite annat där också. Just det, lite annat krimskrams där. Välkomna tillbaka då. Tack Jan och Christian för att ni ställde upp på de här galenskaparna. Tack publiken för att ni inte har nickat till mer än vad ni har gjort den här kvällen. Och det är ju ingen som har somnat, va? Vad vi kan se här. Ja, jag vet inte, det är starka lampor här, men jag tror lite längre bak så har de nickat till. Ja, ursäkta. Vi tackar också Coronet Business Lounge för att ni gjorde kvällen möjlig här idag. Och tack ni där hemma för att ni hittar på något annat. Det gjorde ni helt rätt i. Vi ska också bara dra vinnaren av Lästerpaketet, som alltså vinner en kväll här på Portepelle nästa vecka. Två biljetter och en sån här Läster med gästemugg, vad ni nu ska ha med den till. Det är alltså Christer Petersson som är kvällens delare. Stort grattis för dig. Du är välkommen ner hit nästa vecka. Lever han. Och Christer Petersson, han har alltså delat streamen och irriterat en massa folk på internet då, genom att dela den här. Bra gjort. Bra gjort. Ja, mycket bra gjort. Grattis säger vi då till Christer. Ja, och glöm nu heller inte att köpa Lästerlotten. Hela överskottet här går alltså till asexuella bigamisters skilsmässoförening Skilda ifrån mängden i Örgryte. Finns att köpa i alla osorterade second hand butiker. Det var det hela. Har du något att tillägga här? Nej, jag tycker vi har sammanfattat det bra nu. Är du seriös när du säger det? Nej. Jag menar. Ska han inte få spela en låt? Jo, men vänta, vi kommer till det. Det är mycket att avhandla här innan nu. Eftersom ni har pratat så mycket så har jag liksom hälften kvar att säga av det jag skulle sagt tidigare i programmet här. Och det händer just nu. Vad sa du? Och det händer just nu att du säger att det var färdigt om du inte hade avbrutit. Nej, det var väldigt bra. Jag gör bara fel. Ja. Pippi, har du något att säga där? Du är utanför bild eller innanför bild. Du kommer snart in i bild här, ska vara allsångsledare. Att man kör vackert, det är lite hålt på vägen, så att man kör vackert. Det ska vi göra i Åstein också. Absolut. Är det minusgrader redan? Ja, visst, det är vinter, vet du. Vi är inne i januari nu. Jag har varit här ganska länge igen. Kan du inte köra Leva livet med Lillbabs? Ja, det skulle du kunna göra faktiskt. Ja. Men, kan du det? Ja, jag kan det. Ja, men gör det då. Får jag det? Med Lillbabs alltså, okej. Gör det. Vi är tillbaka nästa tisdag igen. Då kommer Dregen och Kasper Jarnebrink hit. Och så blir det Gråbokrysset och Pipistrello och Crazy och allt möjligt. Och ni två sitter väl kvar. Ja, självklart. God natt, Gråbo. Okej. Leva livet, nu ska jag leva. Ska få se vem de roat sig med. Allt var så festligt med Janne och mig. Vi kilade stadigt förut. Tills Janne mötte Yvonne och tog det roliga slut. Åh, leva livet, nu ska jag leva livet. Ja, leva livet, ja, leva livet. De ska